Lektion 1. Digital balans. Håller med. Allt handlar om att hitta en hälsosam balans i denna digitala tidsålder vi lever i. Ja, med så mycket information på nätet är det lätt att känna sig överväldigad. Exakt. Vi måste sätta gränser för att säkerställa att vi inte ständigt är inkopplade. Ja, och att ta pauser från skärmar kan förbättra vårt mentala välbefinnande avsevärt. Jag tror att det kan vara riktigt fördelaktigt att införliva offline-aktiviteter i vår rutin. Absolut. Oavsett om det är att läsa en bok eller gå på en promenad, dessa ögonblick är viktiga. Ja, och de kan hjälpa oss att återknyta kontakten med oss själva och världen omkring oss. Jag håller med. Låt oss göra det till ett mål att spendera mer tid på att njuta av livet utanför våra enheter. Det låter som en plan. Jag är glad över att kunna anamma en mer balanserad livsstil tillsammans. Lektion 2. Målutvärdering. Håller med. Det är viktigt att fortsätta utvärdera våra mål och anpassa våra vägar efter behov. Ja, livet förändras hela tiden och vi måste anpassa oss till nya omständigheter. Exakt. Att regelbundet utvärdera våra framsteg kan hjälpa oss att vara fokuserade och motiverade. Jag tror att det också är avgörande att fira små segrar på vägen. Absolut. Att erkänna våra prestationer kan öka vårt självförtroende och drivkraft. Ja, och det uppmuntrar oss att fortsätta driva framåt även när utmaningar dyker upp. Jag tror att flexibilitet i våra planer möjliggör tillväxt och upptäckt. Definitivt. Låt oss avsätta tid för att se över våra mål och göra nödvändiga justeringar. Bra idé. Jag ser fram emot att förfina våra strategier tillsammans. Lektion 3. Rumserviceförfrågan. Kan du hjälpa mig med en förfrågan? Ja, kan du också skicka en kopp kaffe till mitt rum efter att jag har vaknat? Säkert. Jag ser till att den levereras fräsch och varm när du behöver den. Tack. En god kopp kaffe på morgonen är precis vad jag behöver för att börja min dag. Jag förstår helt. Det kan verkligen göra skillnad i din morgonrutin. Ja, och jag uppskattar bekvämligheten med rumsservice. Det är så avkopplande. Absolut. Det är fantastiskt att njuta av en mysig morgon utan att behöva rusa någonstans. Exakt. Jag kommer att kunna njuta av mitt kaffe medan jag planerar min dag framåt. Det låter perfekt. Låt mig veta om det är något mer du behöver. Jag ska. Tack för att du är så hjälpsam. Det gör min vistelse ännu bättre. Lektion 4. Sandwich satisfaction. Jag hade precis en läcker smörgås och lite kaffe. Det var den perfekta lunchen. Det låter fantastiskt. Var det några förseningar under resan för att njuta av den måltiden? Inte alls. Allt gick smidigt och jag kunde slappna av och njuta av min mat. Det är fantastiskt att höra. Det är alltid trevligt när resplanerna går utan problem. Ja, och att njuta av god mat på vägen gör varje resa roligare. Jag håller med. Att dela en måltid är ett av de bästa sätten att uppleva en ny plats. Absolut. Jag ser fram emot att prova fler lokala rätter under mina resor.
Ja. Låt oss föra en lista över platser att besöka och mat att prova på vårt nästa äventyr. Jag kan inte vänta. Att utforska nya smaker är alltid spännande. Lektion 5. Att njuta av varandras sällskap. Det är sant. Vi kan bara njuta maten i varandras sällskap utan några distraktioner. Absolut. God mat och bra samtal ger den perfekta kombinationen. Ja, och det är stunderna tillsammans som skapar bestående minnen. Jag håller med. Att dela en måltid gör att vi kan ansluta på en djupare nivå. Exakt. Det handlar inte bara om maten. Det handlar om upplevelsen vi skapar tillsammans. Ja, och jag tror att det är det som gör att äta ute så speciellt. Låt oss planera några fler måltider tillsammans. Jag älskar att utforska nya restauranger med dig. Jag skulle älska det. Varje måltid är en möjlighet för äventyr och anslutning. Jag kan inte vänta med att upptäcka fler läckra platser tillsammans. Lektion 6. NBA-kontrovers. Det verkar som att han hamnade i problem när han inte tillät att hans image användes av NBA för licensiering av fritidskläder. Ja, det var ett ganska kontroversiellt beslut, med tanke på hur lukrativt det kan vara för idrottare. Absolut. Många spelare drar nytta av sin image och att tacka nej till sådana möjligheter kan höja ögonbrynen. Jag kan dock förstå hans ståndpunkt. Att skydda sitt varumärke är avgörande på dagens marknad. Definitivt. Det handlar om att behålla kontrollen över hur du representeras och se till att det överensstämmer med dina värderingar. Exakt. Jag beundrar hans hållning, även om det leder till en del motreaktioner från fansen och ligan. Ja, det är en fin linje att gå, men att stå upp för det du tror på kan vara stärkande. Jag håller med. Det är intressant att se hur detta kommer att påverka hans karriär framåt. Jag är nyfiken på att se om andra idrottare kommer att följa hans ledning eller om de kommer att fortsätta att anamma rekommendationer. Lektion 7. Insamling av information. Om du har mer information eller tips vill jag gärna höra dem när jag börjar planera. Naturligtvis. Jag ska börja samla allt jag kan och berätta vad jag hittar. Det skulle vara otroligt användbart. Ju fler insikter vi har, desto bättre förberedda är vi. Absolut. Det är viktigt att göra grundliga efterforskningar innan du fattar några beslut. Ja, speciellt om vi vill se till att allt går smidigt under vårt äventyr. Jag håller helt med. Låt oss se till att täcka alla viktiga detaljer. Jag är sugen på att komma igång. Jag vet att den här resan kommer att bli oförglömlig. Det kommer att bli. Jag är glad att dela denna upplevelse med dig och skapa några fantastiska minnen. Ja, låt oss fortsätta kommunicera som vi planerar. Lagarbete kommer att göra det hela roligare. Lektion 8. Vulkanutbrott. Det var så häftigt att se det få utbrott. Naturens kraft är verkligen imponerande. Åh, den där har jag sett. Vilka material spydde vulkanen ut under sitt utbrott? Det släppte en blandning av aska och smält lava, vilket skapade en fantastisk men ändå skrämmande visning. Det låter otroligt. Det måste ha varit en oförglömlig syn att bevittna i första hand. Absolut.
Hur landskapet förändras efter ett utbrott är både fascinerande och skrämmande. Ja, naturen har ett sätt att påminna oss om dess styrka och oförutsägbarhet. Jag tror att förståelse för vulkanologi kan hjälpa oss att uppskatta dessa händelser ännu mer. Definitivt. Att lära sig om vetenskapen bakom dessa utbrott ger djup till upplevelsen. Låt oss dyka djupare in i det ämnet. Det kan leda till spännande diskussioner. Lektion 9. Unika fynd. Vi borde definitivt hålla utkik efter sådana unika stycken. De kan göra ett uttalande i vilket rum som helst. Jag förstår fullständigt. Att hitta dessa speciella föremål kan verkligen förbättra ditt utrymme. Ja, de ger karaktär och berättar en historia som massproducerade föremål helt enkelt inte kan matcha. Exakt. Det är som att varje pjäs har sin egen historia och charm. Jag älskar när jag hittar något som resonerar med mig. Det känns som en perfekt passform. Absolut. Dessutom skapar unika föremål ofta intressanta samtal när gäster kommer över. Ja, de kan bli kontaktpunkter i ditt hem och visa upp din personliga stil. Låt oss göra det till en punkt att besöka några antikaffärer och loppmarknader i helgen. Det låter som ett äventyr. Jag är spänd på att se vilka skatter vi kan upptäcka tillsammans. Lektion 10. Hälsosamt tankesätt. Det är ett bra tänk att ha. Har du övervägt några andra hälsosamma vanor att införliva? Ja, jag har funderat på att lägga till fler utomhusaktiviteter till min rutin. Det låter underbart. Frisk luft och natur kan göra underverk för din mentala hälsa. Absolut. Jag tycker om att vandra och promenera i parken. Det hjälper till att rensa mitt sinne. Jag håller med. Fysisk aktivitet i kombination med naturen är ett så uppfriskande sätt att ladda om. Dessutom är det ett utmärkt tillfälle att koppla av från tekniken ett tag. Ja. Att hitta den balansen är nyckeln till att upprätthålla det övergripande välbefinnandet. Jag försöker också fokusera på mindfulness och meditation för att hantera stress bättre. Det är ett fantastiskt tillvägagångssätt. Jag borde gå med dig för några meditationssessioner. Det kan gynna mig också. Lektion 11. Hållbar städning. Hej! Har du hört talas om hållbara städmetoder för hemmet? Ja, jag har läst på det. Och det är fascinerande hur enkla förändringar kan göra stor skillnad. Absolut. Att använda naturliga ingredienser som vinäger och bakpulver är både effektivt och miljövänligt. Definitivt. Det är ett bra sätt att minska kemikalierna i våra hem samtidigt som det håller rent. Dessutom kommer många kommersiella rengöringsmedel i plastförpackningar, vilket vi kan undvika. Exakt. Att välja hållbara produkter hjälper till att minska avfallet och skydda miljön. Jag tror att fler människor behöver vara medvetna om dessa alternativ och deras fördelar. Ja, och att dela tips kan uppmuntra andra att göra bytet också. Låt oss börja införliva dessa metoder i våra städrutiner direkt. Lektion 12. Projektuppdateringar. Angående projektframgången förstod jag allt som diskuterades under mötet. Stor. Vi återkommer till dig med en uppdaterad plan när vi slutfört våra strategier.
Det låter perfekt. Jag uppskattar öppenheten i kommunikationen. Det hjälper till att hålla alla i linje. Absolut. Det är avgörande för oss att hålla oss på samma sida när vi går framåt. Jag är angelägen om att se hur våra ansträngningar kommer att gå samman för att uppnå våra mål. Ja, och jag tror att vi med vår kombinerade kompetens kommer att skapa något effektfullt. Låt oss se till att hålla varandra uppdaterade om våra framsteg på vägen. Definitivt. Samarbete kommer att vara avgörande för att detta projekt ska bli en framgång. Jag ser fram emot nästa steg. Jag känner redan hur spänningen ökar. Lektion 13. Resplaner. Absolut. Vart planerar du att åka för ditt nästa äventyr? Jag är öppen för förslag, men jag har alltid velat utforska bergen. Det låter fantastiskt. Den friska luften och det vackra landskapet skulle vara föryngrande. Ja, och det finns så många aktiviteter att njuta av, som vandring och skidåkning. Exakt. Dessutom måste utsikten från bergstopparna vara hisnande. Jag kan bara föreställa mig. Det skulle vara en fantastisk flykt från stadslivet. Låt oss undersöka några destinationer som erbjuder både avkoppling och äventyr. Det är en fantastisk idé. Jag är spänd på att se vilka alternativ vi kan hitta. Jag kan inte vänta med att börja planera. Denna resa kommer att bli oförglömlig. Lektion 14. Delade upplevelser. Idag är det som slår oss mest vår gemensamma erfarenhet. Det är en kraftfull kraft som för oss samman. Absolut. Till exempel är historien om hur européer migrerade och bosatte sig i nya länder en delad historia. Ja, det formade kulturer och samhällen på sätt som känns än idag. Det är fascinerande att se hur dessa upplevelser har påverkat vår moderna värld. Jag håller med. Att förstå vårt delade förflutna hjälper oss att uppskatta vår mångsidiga nutid. Ja, det främjar empati och koppling mellan olika samhällen. Låt oss dyka djupare in i dessa historiska berättelser. De kan ge viktiga lärdomar. Det låter utmärkt. Att utforska våra rötter kan upplysa våra perspektiv. Jag ser fram emot att diskutera detta vidare och avslöja fler berättelser tillsammans. Lektion 15. Vindtageshopping. Jag letar efter en vintagematta och nya konstverk för mina väggar. Det är dags att fräscha upp mitt utrymme. Det låter spännande. Vintagepjäser kan ge så mycket karaktär och charm till ett rum. Absolut. Jag älskar tanken på att ha unika föremål som berättar en historia. Ja, och att hitta den perfekta mattan kan verkligen knyta ihop ett rum vackert. Exakt. Jag är också sugen på att hitta konstverk som resonerar med min personlighet. Det är ett fantastiskt tillvägagångssätt. Konst kan uttrycka så mycket om vilka vi är. Låt oss besöka några lokala loppmarknader och secondhandbutiker i helgen. Bra idé. Det ska bli kul att jaga skatter tillsammans. Jag kan inte vänta med att se vilka unika fynd vi kan upptäcka. Lektion 16. Ta en paus. Jag har ett bra förslag till dig. Det låter som att du verkligen behöver semester.
Du har rätt. Med allt på gång skulle en paus göra mig en värld av gott. Det var inte alltid så här, du vet. Jag brukade ta vanliga semestrar för att ladda om. Jag minns när du kom tillbaka från resor fulla av energi och berättelser att dela med dig av. Exakt. Att resa kan verkligen hjälpa till att återställa ditt sinne och få nya perspektiv. Jag tror att jag borde börja planera en flykt snart. Det är viktigt för mitt välmående. Definitivt. Oavsett om det är en weekendresa eller en veckolång semester kan det göra stor skillnad. Jag är exalterad över idén att utforska någonting nytt och bara koppla av. Låt oss titta på några destinationer som passar ditt schema och din budget. Lektion 17. Starta en karriär. Det är ett intressant område du funderar på. Jag tror att det finns mycket potential där. Tack. Jag brinner verkligen för det och vill utforska mina alternativ. Hur tänker du komma igång med denna resa? Jag har forskat om program och nätverkat med proffs i branschen. Det är ett smart drag. Byggnadsförbindelser kan öppna dörrar och ge värdefulla insikter. Ja, och jag överväger också praktikplatser för att få praktisk erfarenhet. Det är en bra idé. Praktisk erfarenhet kan vara oerhört fördelaktigt för din karriär. Jag håller med. Jag vill vara väl förberedd och kunnig när jag kommer ut i arbetslivet. Med din beslutsamhet tvivlar jag inte på att du kommer att utmärka dig inom detta område. Lektion 18. Hälsomedvetenhet. Det är alarmerande att tänka att många rökare får lungcancer på grund av sin vana. Ja, det belyser de allvarliga hälsoriskerna som är förknippade med rökning och dess långsiktiga effekter. Vissa sjukdomar behandlas med piller eller terapier, men skadorna som orsakas av rökning kan vara oåterkalleliga. Exakt. Det är viktigt för människor att vara medvetna om dessa risker innan de börjar röka. Jag tror att utbildning spelar en nyckelroll i förebyggande syfte, särskilt bland unga. Absolut. Ju mer informerade vi är, desto bättre val kan vi göra för vår hälsa. Och det är aldrig för sent att sluta. Det finns resurser tillgängliga för att hjälpa dem som vill förändras. Ja. Stödsystem kan göra stor skillnad i en persons resa för att sluta röka. Jag hoppas att fler tar dessa frågor på allvar och prioriterar sin hälsa. Lektion 19. Charlottes resa. Sedan Charlottes första album dök upp har hon ägnat mycket tid åt reklamturner. Ja, jag har märkt. Det måste vara utmattande men också spännande att få kontakt med fans. Absolut. Eftersom hon är utexaminerad från skolan är det imponerande hur snabbt hon har blivit berömmelse. Det är det verkligen. Hennes talang och hårda arbete har verkligen gett resultat. Jag beundrar hur hon balanserar sin musikkarriär med offentliga framträdanden och intervjuer. Ja, att upprätthålla den balansen kan vara utmanande, särskilt i rampljuset. Det är fantastiskt att se henne frodas och göra sig ett namn i musikbranschen. Jag kan inte vänta på att se vad hon gör härnäst. Hennes framtid ser otroligt ljus ut. Jag håller med. Låt oss hålla ett öga på hennes kommande projekt. Jag är säker på att de kommer att bli fantastiska.
Lektion 20. Kundtjänst. Visste du att Walmarts varje butik har välkomnande som möter kunderna vid dörren? Ja. Jag tycker att det är ett underbart sätt att skapa en välkomnande atmosfär redan från början. Exakt. Dessa välkomnare hanterar även eventuella speciella behov som kunder kan ha. Det är imponerande hur de strävar efter att göra shoppingen till en trevlig upplevelse för alla. Absolut. Bra kundservice kan verkligen förbättra en persons shoppingupplevelse. Jag håller med. Det visar att butiken värdesätter sina kunder och bryr sig om deras behov. Dessutom sätter det en positiv ton för resten av shoppingresan. Ja. En vänlig hälsning kan göra stor skillnad för hur någon känner inför sitt besök. Det är fantastiskt att se företag prioritera kundservice på det sättet. Lektion 21. Konditionsmål. Jag siktar på minst 4 till 5 gånger i veckan i ungefär en timme varje pass på gymmet. Det är ett gediget engagemang. Konsistens är nyckeln när det kommer till kondition. Exakt. Jag tycker att ett regelbundet schema hjälper mig att hålla mig motiverad och fokuserad. Det är sant. Allt handlar om att göra träning till en del av din rutin. Ja. Jag tycker också om att blanda ihop mina träningspass för att hålla saker intressanta. Det är en bra idé. Variation kan förhindra tristess och tänja på dina gränser. Absolut. Jag älskar att testa nya klasser eller aktiviteter när jag kan. Det låter som att du har en väl avrundad inställning till fitness. Tack. Jag tror att det är viktigt att njuta av resan samtidigt som jag arbetar mot mina mål. Lektion 22. Fredliga resolutioner. Och jag hoppas att de kan hitta en fredlig lösning på den pågående konflikten. Ja, det är avgörande för alla inblandade att nå en förståelse och gå vidare. Exakt. Fredliga lösningar kan leda till långsiktig stabilitet och harmoni. Det är hjärtskärande att se hur konflikter kan påverka så många liv negativt. Absolut. Kommunikation och kompromisser är avgörande i dessa situationer. Jag håller med. Det är viktigt för alla parter att lyssna och hitta en gemensam grund. Jag tror verkligen att med ansträngning kan positiva förändringar göras. Ja. Låt oss vara hoppfulla för en ljusare framtid för alla som drabbas. Tillsammans kan vi stödja fredsinitiativ och öka medvetenheten om dessa frågor. Lektion 23. Rangers Challenge. Rangers tittade upp och såg fiendens soldater vid kanten av klipporna, skjuta ner mot dem med maskingevär. Det låter som en skrämmande situation. Hur lyckades de hålla fokus under sådan press? De var tvungna att lita på sin träning och sina instinkter, i vetskap om att deras överlevnad berodde på snabba beslut. Absolut. Träning i miljöer med hög stress måste vara otroligt utmanande, men det förbereder dem för riktiga strider. Ja, och adrenalinkicken kan antingen hjälpa dem att prestera bättre eller göra det svårare att tänka klart. Det är en känslig balans, eller hur? Att hålla sig lugn och samtidigt vara uppmärksam på fara är avgörande. Exakt.
Jag föreställer mig att lagarbete spelar en avgörande roll i sådana situationer, eftersom de måste lita på varandra för att få stöd. Definitivt. Kommunikation och förtroende mellan lagkamrater kan göra stor skillnad i ett kritiskt ögonblick. Det är fascinerande hur dessa upplevelser formar deras karaktär och motståndskraft inför motgångar. Lektion 24. Naturreservat-äventyr. Hej, har du någonsin tänkt på att åka till det där naturreservatet i närheten som heter Green Valley? Ja, jag har hört att det är ganska vackert, speciellt under våren när allt blommar. Absolut. Det fantastiska landskapet och det mångsidiga djurlivet gör det till en perfekt tillflyktsort. Jag älskar tanken på att vandra genom stigarna och njuta av den friska luften. Exakt. Det är ett bra sätt att få kontakt med naturen och fly stadens liv och rörelse. Dessutom har jag läst att det finns några härliga picknickplatser där vi kan koppla av och njuta av landskapet. Det låter perfekt. Vi kunde packa lite snacks och spendera hela dagen med att utforska. Ja, och vi kanske till och med kan ta med en kamera för att fånga de vackra ögonblicken. Jag tycker det är en fantastisk idé. Det skulle vara trevligt att ha minnen från vårt äventyr tillsammans. Lektion 25. Geotermiska underverk. Visste du att underjordiskt vatten värms upp av varma stenar nere i jorden? Verkligen. Det låter fascinerande. Hur fungerar den processen exakt? Tja, detta varma vatten tvingas sedan upp till ytan när trycket byggs upp, vilket skapar varma källor. Det är otroligt. Det är otroligt hur naturen kan utnyttja sådan energi så effektivt. Exakt. Dessa geotermiska egenskaper är inte bara vackra utan ger också förnybara energikällor. Jag skulle älska att se en varm källa personligen. Det måste vara en så unik upplevelse. Ja, och det naturliga mineralinnehållet i vattnet sägs också ha hälsofördelar. Det är en bra bonus. Det är som en naturlig spa-upplevelse direkt från jorden. Definitivt. Att utforska sådana underverk påminner oss om planetens otroliga kapacitet. Lektion 26. Provinställningar. När det gäller rättsfall verkar det som om försvarsadvokater ofta föredrar rättegång för jury framför rättegång av enbart domare. Det är sant. Jurymedlemmar kan ta med olika perspektiv, vilket kan vara fördelaktigt för försvaret. Exakt. De tror ofta att en jury kan vara mer sympatisk för sin klients situation. Ja, och att ha flera jurymedlemmar kan skapa en känsla av gemenskapsbedömning snarare än en enda åsikt. För många försvarsadvokater kan oförutsägbarheten hos en jury faktiskt fungera till deras fördel. Det är en intressant poäng. Det handlar också om hur jurymedlemmar förhåller sig till berättelsen som presenteras i rätten. Ja. En fängslande historia kan få mer resonans hos en jury och påverka deras beslut. Och det är därför advokater lägger ner så mycket tid på att skapa sina argument för att vädja till jurymedlemmar. Absolut. Det handlar om att hitta den känslomässiga kopplingen för att påverka juryns åsikt. Lektion 27. Fester med strandtema. Jag har alltid älskat fester med strandtema. Det är något så levande och roligt med dem. Jag håller helt med.
Atmosfären är alltid så avslappnad och glad, vilket gör den perfekt för sammankomster. Exakt. Dekorationerna, musiken och naturligtvis maten bidrar alla till den strandiga atmosfären. Ja, och du kan inte glömma spelen. Beachvolleyboll och frisbee är alltid en hit. Absolut. Det är ett bra sätt att få alla involverade och aktiva. Jag älskar hur strandfester kan föra människor samman, oavsett ålder. Helt klart. Oavsett om det är barn som bygger sandslott eller vuxna som njuter av cocktails har alla en trevlig tid. Exakt. Dessutom ger en solnedgång vid stranden en magisk touch till kvällen. Jag tycker att vi borde planera en snart. Det skulle vara ett underbart sätt att fira sommaren. Lektion 28. Halloween Spirit. Halloween är precis runt hörnet, men ärligt talat känns det som bara ännu en dag för vissa människor. Jag förstår det. Halloween lyckas dock fortfarande fängsla många med sina unika traditioner. Ja, det är en av de helgdagar som kan väcka kreativitet och kul, särskilt med kostymer och dekorationer. Absolut. Spänningen att klä ut sig och gå på fester är något många ser fram emot. Dessutom är spänningen med att gå på trick or treat ett kärt minne för så många barn. Definitivt. Det är en tid då samhällen samlas för att fira och ta del av festligheterna. Jag tror att Halloween har ett sätt att få fram den lekfulla sidan hos alla, oavsett ålder. Ja, och det uppmuntrar kreativitet också, från kostymer till kusliga dekorationer. Exakt. Det är något speciellt med att omfamna lite fantasi och kul. Lektion 29. Litterära insikter. Har du någonsin läst Huckleberry Finns äventyr? Det är en sonklassiker. Ja, det har jag. Mark Twains riktiga namn var Samuel Clemens, vilket jag alltid tyckte var spännande. Absolut. Det är fascinerande hur han valde ett pennamn som blev så ikoniskt. Och romanen själv tar upp många kritiska sociala frågor av sin tid, som ras och frihet. Exakt. Hucks resa ner för Mississippifloden är både ett äventyr och en djupgående kommentar om samhället. Ja, det är en anmärkningsvärd blandning av humor och seriösa teman som gör det tidlöst. Jag älskar hur Twain fångar äventyrsandan samtidigt som han kritiserar samhälleliga normer. Definitivt. Det är en bok som uppmuntrar läsare att tänka kritiskt kring moral och vänskap. Det är imponerande hur litteratur kan spegla den mänskliga naturens komplexitet. Lektion 30. Revolution är kontroll. Det är intressant att notera hur bolsjevikerna fick kontroll över revolutionen i november. Ja, deras uppkomst till makten markerade en betydande vändpunkt i rysk historia. Lenin och hans anhängare var fast beslutna att upprätta en ny regering baserad på kommunistiska principer. Exakt. De trodde på radikal förändring, vilket gav genklang hos många som lev i den tiden. Det är fascinerande hur deras ideologi lockade en mångsidig grupp anhängare. Ja, och deras strategier var ofta ganska effektiva för att mobilisera massorna.
Men deras metoder genererade också betydande motstånd och rädsla bland andra. Definitivt. Effekten av deras uppgång kändes långt utanför Ryssland, vilket påverkade den globala politiken. Det är ett komplext kapitel i historien som fortsätter att väcka diskussioner idag. Lektion 31. Håll dig på trenden. Jag har letat efter idéer och tips för att hålla mig på trenden. Modon verkar förändras så snabbt. Jag vet vad du menar. Det är som att ha en stylist verkligen kan hjälpa till att hålla din garderob fräsch och aktuell. Exakt. De har ett skarpt öga för vad som fungerar och kan hjälpa dig att upptäcka nya stilar. Ja, och de kan ge insikter i hur man mixar och matchar bitar effektivt. Dessutom har de ofta tillgång till exklusiva kollektioner och trender innan de når mainstream. Det är sant. Det kan vara spännande att bära något unikt som inte alla har. Helt klart. Jag tror att följa modeinfluencers också kan ge stor inspiration. Absolut. Sociala medier är en fantastisk plattform för att upptäcka nya stilar och trender. Jag håller med. Det handlar om att hitta det som resonerar med din personliga stil samtidigt som du håller dig uppdaterad. Lektion 32. Fredliga indianer. Det är intressant hur indianerna blev fredliga med tiden, särskilt efter inledande konflikter. Ja, det är en anmärkningsvärd förvandling, men den var inte utan sina utmaningar. I slutet av 1609 skadades Smith, vilket skapade ytterligare komplikationer för bosättningen. Det är sant. Hans skador ledde till betydande förändringar i ledarskap och strategi. Det är fascinerande hur dessa händelser formade relationerna mellan bosättare och indianer. Absolut. Den belyser komplexiteten i mänskliga interaktioner under den perioden. Ja, och det är en påminnelse om vikten av att förstå olika perspektiv. Helt klart. Historien lär oss ofta värdefulla lärdomar om samarbete och konflikter. Jag tror att utforska dessa berättelser hjälper oss att uppskatta motståndskraften hos alla inblandade. Lektion 33. Prisdiskussion. Det låter rimligt. Jag tror att det är viktigt för oss att diskutera prissättning och betalningsvillkor tydligt. Absolut. Öppenhet i dessa frågor bidrar till att bygga upp förtroende mellan båda parter. Ja, och det säkerställer att alla är på samma sida när det gäller förväntningar. Jag håller med. Låt oss beskriva de viktigaste punkterna så att vi kan undvika missförstånd senare. Bra idé. Det är viktigt att täcka alla aspekter, inklusive eventuella extra kostnader. Exakt. Jag vill försäkra mig om att det inte kommer några överraskningar när vi väl påbörjat projektet. Helt klart. Tydlig kommunikation är nyckeln till ett framgångsrikt partnerskap. Ja, och det sätter en positiv ton för vårt samarbete framåt. Jag är glad att vi tar oss tid att ta itu med dessa detaljer i förväg. Lektion 34. Helgplaner. Hej, har du tänkt på några planer för helgen? Ja, jag tänkte faktiskt ge mig ut på ett litet äventyr till de närliggande vandringslederna. Det låter spännande.
Jag älskar tanken på att utforska naturen och få lite frisk luft. Exakt. Det är ett bra sätt att varva ner och fly vardagens liv och rörelse. Dessutom ska vädret vara perfekt för en vandring, med klar himmel och milda temperaturer. Det är ännu bättre. Har du en specifik stig i åtanke som du vill utforska? Jag tänkte på den där populära slingstigen. Jag har hört att den erbjuder fantastisk utsikt på toppen. Jag har hört talas om den. Det ska vara lite utmanande men värt ansträngningen. Ja, jag är helt ute efter ett bra träningspass, speciellt med vackra landskap som belöning. Lektion 35. Njut av resan. Gillade du resan vi gjorde förra veckan? Absolut. Trots transportutmaningarna vi stod inför var det en fantastisk upplevelse överlag. Jag håller med. Även om bussresan var lite ojämn gjorde destinationen det hela värt besväret. Ja, och sevärdheterna vi såg längs vägen var fantastiska, vilket gjorde resan njutbar. Exakt. Ibland är det de små hickorna i resor som skapar de bästa berättelserna senare. Det är så sant. Jag älskade att utforska den nya staden och prova olika maträtter. Jag också. Varje måltid var ett äventyr i sig, fylld med unika smaker. Och att träffa nya människor på vägen bidrog till upplevelsen. Det gjorde det ännu mer minnesvärt. Jag kan inte vänta på vår nästa resa. Förhoppningsvis kan vi planera det snart.